Så gå ända fram till overallen. Så sätter du dig på huk. Pratar med overallen och ropar på din hund. Heter det Ove? Overall. Är det lättare att prata med honom då? Han heter Ove. Overall. Nu pratar med. Titta mer på overallen och prata med dig. Du får inte ta i den. Matte kan också gå runt och sätta sig på andra sidan lite försiktigt. Locka på den där så. Jag är duktig kille, kolla här, jag är bra! Ja, jag är jätteduktig.